Där ska vi zooma in tutten där. Där ligger tutten. Är du glad nu, Leia? Att du inte behöver ha tutten? Tjoho. Hallå, ja? Nej, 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 nej. Jag tror vi måste gå nu. Okej, hej då. Klockan är 5. Och vi skulle gå. Nej, det var 5 klockan, får se. Den lilla visan. 4:45 då. Ja. Hej, oj. Vi skulle gå nu för att vi skulle till exempel vara där i 6. Och klockan blir 6, då ska han bli 6. Vi skulle ha varit med i 6. Klockan är redan 5. Det är så långt.